De flesta i det här landet skaffar 2-3 barn. Jag har 9. Det här är mitt liv. Det betyder att du föll i magen. Jag föll i magen. Du lovade att bebisen skulle komma ut nu. Jo, det var det jag fick veta. Det var beräknat att bebisen skulle komma idag. Men den har inte kommit än. Men det kommer. Vart? Den kommer ut. Här. Ja, när det är beredd att föddas. Så ska jag gå till sjukhuset. Så fort den är färdig så kommer den. På vilken dag? Vilken dag? Det vet jag inte. Nu får vi bara hoppas imorgon, eftermorgon eller snart. Eller hur? Jag vet inte vad det blir. Ja, vad blir det? Kille. Nej, tjej. En tjej. Varför en kille? För att jag ser igenom. För att jag ser igenom. Genom mig? Ja. Nej, varför? Jag tror att det blir tjej. Det vi hade haft en kille. Ja. Det kanske blir. Jag vad tror du, Josef? Kille. Kille. Ja, då kommer vi ha massor med killar som spelar fotboll. Välkommen. Idag är dagen när bebisen var beräknad att komma, men det har inte hänt någonting än. Nu är min mamma här med mig och hon hjälper mig med allting hemma. Det kan vara dammsugare, städa, laga mat, ta hand om Solomon. Vi pratar om allt faktiskt. Det roliga, det jobbigaste, tråkigaste och fråga hur det känns att vara mamma 9:e gången, för det har hon inte varit. Min mamma har 7 barn, eller hon fick 7 barn och jag är nummer 4. Små saker som att ta ut Solomon känns lite jobbigare, så jag hänger inte med riktigt bra, men det är roligt faktiskt att se honom när han skrattar och blir jätteglad och klappar händerna och... Fast det är tungt. Det känns som bebisen håller på att komma ut. Men det kanske är bra att jag går ut och gör lite små aktiviteter sådär. På något sätt så känns det som, alltså när jag är gravid. Det känns som jag och barnet är ett. Och sen precis vid slutet här känns det som vi kommer att separera. Och det har gjort att jag har känt mig. Lite separations- eller haft lite separationsångest ibland. Tänkte, åh, han får vänta lite och stanna kvar där inne ett tag. Men samtidigt så känns det som, okej, nu har tiden gått och det var du skulle ha kommit idag. Nu får du gärna komma. Så det är sådär. Och jag tror kanske jag kände separationsångest också för att John var inte här. Tänkte, kanske får vänta lite tills... Han får komma, men jag börjar släppa det och bli lite mer bekväm med att okej, mamma är här och John kommer vara på, alltså vara med fast på Skype. Min mamma var med på min första förlossning och var en jättebra stöd. Hon var som min fast punkt där. Det är samma sak nu fast 9:e barnet. Och det känns som det är också min fast punkt. Och det känns som en avslutningsfest, eller vad heter det? Det känns inte som bebisen är hela vägen ner. För det finns saker jag fortfarande kan göra som tyder på att okay, bebisen är inte fixerad än. Jag hade som mamma också att när hon kände på magen när vi skulle smörja magen. Och det gör mig lite fundersam på hur det kommer att gå. Det är viktigt där vi kommer från att man smörjer magen. Det kallas för någonting speciellt på mitt språk. Men de menar på att barnet hamnar där, är det dit han ska inför förlossningen. Och i mitt fall också nu att när jag är lite bekymrad över att barnets huvud inte är helt fixerad. Då säger mamma att vi måste smörja, det vill massera också. Den här förlossningen vet jag inte. Om det kommer vara den lättaste förlossning jag någonsin haft. Eller den svåraste. En sak jag tänker på mest är ju den där första ögonblicket när man ser bebisen. Det är ett mirakel som man får det fram i livet. Eller som jag kommer få det fram i livet. Så det jobbigaste känns som det jobbigaste över. På något sätt.
Och sen första skriket från bebisen kommer att vara den där finaste melodi. Tiden jag kommer att vara på förlossningen. Jag tänker på att jag behöver hela mig, hela människan. Hela mig som jag är, mentalt, känslomässigt, fysiskt och allt. Och vara där för att få fram den här nya bebisen. Men samtidigt så tänker jag att en del av mig kommer att vara hemma. Och tänker på hur Solomon har det. Hur barnen, små barnen har det. De som åker till skolan. Min son som går på gymnasiet, han ska sluta snart. Samma tid som jag ska, eller nu, när jag ska ha barn. Min dotter slutar ju grundskolan. Och jag har två som fyller år, eller en har fyllt år. Så det har gjort att man blir så här lite panikslagen. Och det är så mycket att göra, det är snart skolavslutning. Och det är då jag känner mig att jag inte räcker till. I Uganda så blir det så här, wow, hur orkar du? Hur gör du det där? Du måste vara jätteduktig. Du har gått igenom det första, andra, tredje, fjärde och nionde gången, wow. Och det är rikedom att ha många barn. Har man fått tvillingar, det är ännu mer prestige. Och det har jag, så när jag kommer till Uganda faktiskt. De kallar mig för ett speciellt namn som jag inte kallas här i Sverige. Och det heter Nalongo. Nalongo betyder mamma av två. Och i samhället, även om de skulle... Om jag skulle gå till Ica till exempel. Vi säger Ica. Och ta ett paket mjölk. För att jag är mamma till två, jag får göra det. Gratis. Jag har inte mått någon negativ reaktion i Uganda när det gäller hur många barn jag har. Det har jag inte gjort faktiskt. Nej, bara beröm och praise. Människorna runt omkring här jag bor, eller på jobbet, ser på det här att jag har många barn på olika sätt. Det beror på också vilken mognad, alltså hur mogen människan är, människa i frågan. En del tycker, oj, ska du ha så många barn, det är mina skattpengar och allt det där, sådana saker. Och vad jobbigt, en del gillar inte små barn, tycker de är för jobbiga. Och sen de tycker, oj, varför skaffar du så många barn, ska du overpopulate the world? de tittar snett ibland. Men sen, reaktionen ändras ju längre tid som går. Och graviditeten växer och man är stolt över den graviditeten och pratar positivt och orkar. Då kommer de att börja fråga, men hur går det? Hur orkar du? Och hur har du det? Och sen de börjar gilla det. Och när de ser vilken kärlek jag har med mina barn, vilken kärlek. Alltså jag lever mycket på mina barnens kärlek. De beundrar det faktiskt. Så vi har en sång som säger... Att livet har varit god mot mig. Och jag visste inte hur och varför och när och på vilket sätt. Men hela tiden, hela vägen, allt som har hänt för att jag ska komma hit. Där jag är nu. Och som mamma till 9, det är någonting jag måste faktiskt vara stolt över. Och tänker på att de här barnen, allihopa, är en gåva från himlen till mig och samhället.